är så här, kan man göra fem, alltså mellan en och fem, det är inte så stor skillnad. Oj vad lätt, Emily. Thank you.
Sjunk under. Tänk på att du pressar dig under nu då. Så du sjunker ner. Ja, pressa dig under. Så. Försöker få in dig i ett steg nu då.